Hej på dig. Jag heter Jarna. Jag bor i Finland. Jag är född i Sverige. Min pappa och mamma jobbat i Sverige. Min pappa jobbat på Volvo i Göteborg och min mamma jobbat i Mölnlycke AB. Jag har syster. Jag var 5 år gammal och min syster var 7. Gammal år. År gammal. Jag har inte talande svenska för lång timme. Jag talat svenska när jag var lite pojkarna, men förlåt mig. Jag tycker att min svenska är inte så bra, inte så bra. Jag kan tala lite svenska, men jag skulle vilja lära mera. Förlåt mig. Här i Finland vi har många svenskatalande människor. Idag jag sa min psykiatren, hon sa att mig jag har bipolären sjukdom eller manodepressiv. Jag har inte förstått förlåt, jag kan inte tala nu. Men jag måste jag måste leva och förstå mig symptom. Tack så mycket på titta. Adjö.